bundna kroppen. Och bundna körde till furuskog, hej. Och bundna körde till furuskog, hej om tvej om faller allra. Där såg han en kröka som satt och gol, hej om tvej om faller allra. Och bundna vände det om igen, hej om tvej om faller allra. Ach so, muss ich jetzt suchen. So ein Auto habe ich gehabt in Australien. Ich habe in Australien ein Auto gekauft mit zwei Freundinnen und wir haben dann eine Tour gemacht in Australien. Ganz Australien. Das war so ein Auto. Gumman och satt vid sin spinnrock och spann, hej om fej om faller allra. Där såg du en krok av att bita en man, hej om fej om faller allra. Och gubben har spänt sin båge för knä, hej om fej om faller allra. Så sköt han den kråkan i högsta träd, hej om fej om faller allra. Och kråkan där födde han hem i sitt hus, hej om fej om faller allra. Av talgen så stöpte det 12 pund ljus, hej om fej om faller allra. Och köttet det saltade neder i kar, hej om fej om faller allra. Förutom en surstek som gömdes åt far, hej om fej om faller allra. Av skinnet så sydde det 18 par skor, hej om fej om faller allra. Han hade namn i geslafen och var lang och var dicka madrasser i. Han var lustig, han var så skön gav och så viel abenteuerlet. Ah, schöne Erinnerung, wenn ich das Auto sehe. Das sieht man nicht oft, so ein Riesending. So mehr als Auto, wie ein Haus. Ah, freue mich, dass ich das gesehen habe. Okay, tschüss! Förutom de tofflor, de jorde och mor, hej om fej om faller allra. Av dunade stoppan och dunorna sju, hej om fej om faller allra. Och kudden dessutom ett 180, hej om fej om faller allra. Av vingarna gjorde det sula fjär, hej om fej om faller allra. Så flickorna njuta i vackert vär, hej om fej om faller allra. Av näbben där reste en kyrkspira upp, hej om fej om faller allra. Och huvudet blev till en kyrketornstopp, hej om fej om faller allra. Av skrovet i jorden ett gångande skepp, hej om fej om faller allra. Vår största som någonsin på Kattegatt gick, hej om fej om faller allra. Det var hemskt mycket man kan göra av en död kroka. Och så bara den här kort. Nu får du Oliver bara anstränga här. Sista då. Farbror som inte ville vara stor. Det här är Ragnar som jobbar på kontor. Han fyller 37 i maj och har 43 i skor. Det här är också Ragnar i Ragnars fantasi. Ju mer han tänker på det, ju yngre vill han bli. För tänk om han var 9 eller kanske bara 7. Då skulle han vara ute och leka någonting nu. Så brukar Ragnar tänka när han sitter på sitt kontor. För han är faktiskt farbror som inte vill vara stor. Ja, han är faktiskt farbror som inte vill vara stor. Men vad säger han er? Lek verkligen så länge ni kan. Så får ni jobba ändå hela livet. Här. Eller hur Jens? Nej.